Jag är Herko. Jag har jobbat nästan 30 år inom energibranschen. Och under det här året har det hänt ganska mycket. Det brukar vara 25 år det här liksom perioden som det råkade hända någonting i den här branschen. Men nu händer det riktigt hastigt. Liksom den här energitransitionen som nu tar platsen har ändrat världen ganska betydligt. Och vi måste reagera på det här. Och i Finland har vi egentligen ganska stor chans på den saken. På det sättet att Finlands ambition är att producera 10% av Europas vätgasproduktion. Vilken sen möjliggör att vi kan ha chanser av miljarder av investeringar inom den här branschen. Sen. Det är en potential för alla våra firmor sen. Och det här innovations- och businessmöjligheter som finns inom det här är unika sen. Finland har liksom första gången potential att vara liksom energi självständig och till och med möjliggöra den exporten i den energibranschen. Det är någonting som gör oss en unik position här i Europa och vi ska kunna utnyttja den på många sätt. Och jag ska berätta hur det alla gånger funkar, hur den här innovationsbranschen är någonting som är vår framtid. Vi ska göra det vår framtid tillsammans så att Finland och den gröna framtiden framgörs.